då kommer 1-0 för AFC. Ja, då står jag här med Divar Matt, AFC Eskilstuna fotbollslags fotbollsmålvakt som stod första halvlek mot Gnesta FF och ni tog en ganska enkel seger som vanligt, kan man säga så? Ja, det har varit många matcher där vi inte har haft riktigt motstånd eftersom det är ju lägsta serien, vi har nyss startat det här laget och vi är ett gäng grabbar som har spelat ihop sedan många år tillbaka och nu har vi bestämt oss för att starta igång det här projektet och vi vill främst tacka AFC för chansen att verkligen börja den här satsningen. Och det känns bra, det känns bra. Nu är vi klara för kvalet i Division 1. Sista matchen mot Elastico först. Och sen fokuserar vi helt och hållet på kvalet. Ni vann idag med 9-1. De andra matcherna vi vunnit med 20. Varför gjorde du inte så många mål idag? Man kan väl säga att underlaget idag har inte varit riktigt som vi är vana vid. Eftersom vi tränar på en skola där det är lite halare och så. Och det har varit en handbollsträning innan. Så som man ser på repriserna sen att det är mycket att man fastnar med bollen. Och det har inte riktigt haft det här flowen vi förväntar oss. Men samtidigt så kan vi inte ha det som en ursäkt. Så vi ska förbättra oss oavsett vart vi spelar. Men 9-1 är inte dåligt heller, så vi siktar framåt bara. Ni har ju gått igenom den här serien ganska enkelt. Har det varit svårt att hela tiden ladda om och hela tiden liksom, ha högre målsättningar när man vinner med 20-0? Hur enkelt är det att ladda om inför nästa match? Alltså helt ärligt så kommer detta naturligt. Vi har det i blodet. Futsal har varit med oss sen vi var små. Vi har alltid spelat med kompisar på fritiden, ibland flera timmar i rad. Så för oss är det liksom bara att sätta på sig skorna och gå ut och köra. Och det känns absolut inte svårt. Det kommer bli tuffare sen under kvalet när det är lite mer press. Men jag tror på det här laget och det kommer nog bli bra. Vad har ni för mål med det här laget? Målet är att komma till svenska futsalligan så snabbt som möjligt, så helst inom 2 år. Vi kommer göra allt i vår makt för att uppnå detta mål. Och som sagt, vi är tacksamma för att AFC hjälper oss och vi kommer ge 100% oavsett vilka vi möter framöver. Vad har du att säga till alla Eskilstunabor nu när kvalet väntar? Vi vet inte riktigt att kvalet kommer spelas, men jag vill att alla ska veta att vi verkligen brinner för det här. Och eftersom vi är det enda futsallaget i Eskilstuna så vill vi verkligen att alla ska komma och stötta oss hela tiden och att ni visar att ni verkligen också brinner för detta sport. Och ni kommer inte bli besvikna. Vi kommer lova er stor underhållning och riktigt bra futsalsfotboll. Tack så mycket för att du tog tid och bra jobbat hittills. Tack själv. Hej.